Sexer Chegohoi handlar om en stor isklump läggs i en skål med vatten på en bänk. Vattentemperaturen i grader Celsius efter x minuter kan avläsas i värdetabellen som ni ser där. Så har vi timmar här. Alltså timmar och grader Celsius där. I. En minuter, inte timmar. Förlåt. Så, minuter. Ni ser ingenting. Jag skriver en gång till. Minuter. Så. Väldigt, väldigt minimal. Rita en graf som visar hur y beror på x. Så har vi x är 0. Där är origo. Har vi 23. Om vi tar ja, det räcker inte med 23. Så har vi, om vi har 4 där, 8, 12, 16, 20, 24 där. Okej. Så åtminstone vi vet. 24, 23 någonstans där, 3 fjärdedelar av den. Och sen har vi 2, här är 1, här är 2. Så får vi årton. Ungefär där också. Nästan där. Så. Sen 4. 4. 14. 16 där. 14 i mitten där. Ungefär. Och sen 6, 11, nästan så, ännu nära där. Och sen 8, 9 där, lite ovanpå. Och sen 10 är 8. Vi hoppas att ni ser ungefär i alla fall. Så. Och nu då, fråga jag. Det gjorde vi redan. Vi. Efter hur många minuter är temperaturen 10 grader? Så 10 grader. 8 där. 12. 8 i mitten där. Där. I mitten där. Vad blir det? Här är 2, 4, 6, 8, cirka 7 minuter. C. Förklara vad punkten 0 och 23. Vad är det? En stor iskomplex i en skål med vatten på en bänk. Och det är vattentemperaturen är 23 grader när de har nyss lagt isklumpen. Så vattentemperatur. Är 23 grader Celsius när x är lika med 0. Alltså 0 minut. Från början om man säger så. Vi tittar på det. Tror du att kurvan kommer att skära x-axeln? För att skära x-axeln, det skulle vara negativ värde på temperaturen. Men jag tror, vad pratar vi om? Utan negativa i alla fall. Så just nu. Så jag skulle kunna tänka nej. Därför att om omgivningen är plusgrader. Så den kommer inte överstiga. Vad säger jag? Vattentemperaturen kommer inte att understiga 0 grader.
därför att omgivningen är plusgrader. Jag vet inte om det är minusgrader, så ja. Men jag tror inte det. Nej. Därför att den är, som ni ser, att den kommer, att omgivningen är plusgrader. Därför att isen smälter. Om det, omgivningen är minusgrader, så isen skulle inte smälta. Istället vatten skulle frysa. Hoppas att ni förstår det. Mm. Så den vattnet blir kallare men aldrig blir noll. Eller mindre än noll.